Ja. Krismöte, kom. Kris, det är ett möte. Ja. Var fan tog jag vägen? Här är frågan nu. Här. Här. Här, vad har du på mig? Säva. Hej Bjucka, kamrat Bjucka. Ja. Vi har pratat hela kvällen. Bjucka röstar Vänsterpartiet förresten. Vi har pratat hela kvällen. Ja. Exakt Dan Eliasson. Så här va. Bjucka Parkvall här. Han har ju blivit polis genom sin juriststudie. Han har studerat och skrivit en C-uppsats på kontortjänst och arkiva. Ja, jag är så, nog... så här är det. Så här, lägg av med ditt jävla... Alltså Bjucka, han vet vad han gör. Okay? Ja. Håll inte på att krabba med det, Erik. Nej. Men problemet är att när Bjucka ska radera en perm från arkivet, då kopierar han allt innehåll i permen. För att kunna slänga allt på landet. På landet ska vi... Ja. Han gör det. Alltså, kan han kan... Vi tar han eller? Ja. Vi sköter han där inne. Vi är såklart att han är GM på bilden. Ja, men det är hur bra som helst. Ja, det var det jag sa hela tiden. Att vi inte skulle släppa den här jäveln. Vilken tur att vi inte brukar släppa honom. Så sätt, utan... Mycket bra gubbar. Jag tog honom. Fan. Ja. Bra jobbat. Ja, jo, vi vet. Jag vet. Alltså, du släppte honom, Bjucka. Nej, det är inte det han säger själv. Och han sa fan det själv. Han sa att men Bjucka sa att vi går. Ja. Ja, men det var ju den kollande. Vad är det du vill? Varför är vi här? Ja, men Benny. När du kan slänga någonting, något papper, vad hur gör du då? Nej, vad berätta. Du? Alltså, när du kan slänga ett papper på ditt skrivbord, hur gör du då? Alltså, frågan är hur jag slänger ett papper på mitt skrivbord? Ja. Ja, vad fan tror du? Jag kastade det på mitt skrivbord. Vad i helvete? Just det. Ja, men alltså, vad är det du vill säga med det? Jag mäter din papper, du tar skattepengar och slänger det i sjön, va? Jag använder skattemedlet till någonting positivt. Tack. Alltså, Bjucka använder ju resurserna i den här som jag kastar. Det använder ju han till någonting som ger resultat, Erik. Ja. Nej, för vet du vad? Om han har sin arkivperm, han har originalet. Han kastar originalet. Innan det så tar han kopia på originalet för att spara kopian så han vet vad han kastat. Sen ska han kasta permen med alla kopior. Då tar han kopia på kopiorna för att veta om vad han rensar från arkivet. Sen lägger in dem i samma perm. Nej, inte samma. Det kan inte aldrig bli samma perm, Erik. Men alltså Erik, du saknar ju banala kunskaper i hur man administrerar och dokumenterar någonting, va? Du har ett papper A. Papper A fyller egentligen... Informationen på papper A är egentligen inte viktig längre. Så det beslut tas att papper A ska härmed förverkas och slängas. Rutinen är som följer. Man tar papper A till kopiatorn. Skriver en kopia. Då har du alltså en kopia B baserad på papper A. Kopia B. Ja. Kopia B är egentligen bara till för att diarieföra vad som har slängts, va? Och det är ett separat arkiv för allt som är slängt. Så i mitt arkiv så har jag ju bara sånt som är aktuellt. Och sen mitt andra arkiv, då har jag allt som jag har slängt. För att om någon frågar mig, vad blev det där pappret av? Ja, det slängde jag. Ja, då vet vi exakt vilket tid och datum allt där det är slängt. För man skriver ju upp det så här. Varför det skulle slängas. Alltså, och det där, alltså jag säger det. Vi hinner inte med all administration i polisen. Hur fan ska Bjucka hinna med allt det du kräver av han, Erik? Förklara det. Ja, förklara det. Men, hur blir det sen då när du skulle rensa permen som pratade om nyss? För ja, det var det mest ihåliga jag hört. Måste man göra en gång i veckan måste man gå igenom alla permar och ta beslut om vad som ska slängas. Och hur, om du inte tar kopior på alla papper, hur vet du då vad du har slängt? För sen ska du ju inventera alltså allt det där och journalföra allt du har slängt igen. Så du måste ju ha stenkoll på... Ja, jag kan säga att det kräver en grundläggande effektiv struktur i hur du håller din administration relevant, va? Och det här är ju det skattebetalarna betalar för.
De behöver en effektiv polismyndighet. Ja. Utan administrationen är vi inte någonting. Tar man din... Alltså så här, Erik, Jukkan har gjort det här i hela sitt liv. Ja. Han vet vad det här handlar om. Varför försöker du ens utmana honom? Vad fan har du i munnen? Det är paj. Jag äter. Kan jag få lite? Här. Nej, det får du inte. Den här pajen delar jag med Jukka och Lone. Ja. Ska vi gå till arkivet? För det är lite som vi behöver titta. Och nu är det så här, tänk Erik, jag kom precis på en tanke här nu. Jag blev jävligt nyfiken. Ja. Om jag har slängt något papper den 9 september förra året vid den här tiden, då kan jag gå tillbaka till mitt arkiv och kolla. Ja, men visst, jag slängde det där pappret då. Som man förstår det, så kan det också vara en kopia på kopian då egentligen. För du går igenom det en gång i veckan. Ja, alltså kopiorna inventerar man bara en gång per år. Ja, men när väl gör det och bestämmer att slänga den här kopian. Ja. Vad händer då? Ja, då är det samma förfarande igen. Då tar du kopian. Kopian. Alltså du ska ju bara spara kopiorna i 10 år. Sen ska de ju slängas. Och innan de ska slängas ska man ju ha koll på vilka man har slängt. Och när du säger ha koll på vad man har slängt, då är det inte bara rubriken utan det är hela jävla dokumentet. Ja, du tar ju en kopia har jag ju sagt. Men varför slänger man det då? Du sparar ju det. Den är ju inte sparad. Det blir ju papper C. Ja, det är en kopia. Vad sa du? Det är en kopia. Ja, men om det är en kopia eller inte, det spelar ingen roll. Det är alltså, där är papper C. Det här är individexemplaret papper C. Jag har vissa papper som jag är uppe i dubbel B på nu, va. Det har gått från hela alfabetet. Och sen blir det då 2 A och sen blir det... Ja, men det här kommer bara växa och växa och växa i så fall, va? Ja. Ja, det är möjligt att det gör det. Det fattar du väl, Erik? Alltså... Hur stort arkiv alltså, har du? Alltså, men vänta, Erik. Du spelar så här... För att Bjucke, han har ju en enorm erfarenhet av känslouppgifter, förstår du väl? Ja. Han blir ju jävla polisman genom att göra juristexamen. Hur fan blir man det? Han är inte direkt polis. Han tar en examen. Man hade fritt val på min tid. Fick man välja in extra kurser. Det tog jag polisvetenskap. Han har gått den hårda vägen. Ja. Från ordförande i fikakommittén till ordförande i munkkommittén. Ja. Till ordförande för all sötekommittén. Ja. Han har gått den hårda vägen. Alltså han har utbildat sig från topp till tå i alla de känsliga ämnen. Ja, visst. Vad har du gjort? Du halkade in i... Men jag har gått den riktiga vägen. Jag är slut. Du hade aldrig kunnat skriva en avhandling i effektiv administration med alltså... Det är bara ett jävla hjul, va? Du arkiverar ditt arkiv, sen arkiverar du igen och så skriver du en kopia på kopian på kopian. Det är ju hela inflödet är ju det som gör att det flyttar på sig. För hade det aldrig kommit in ett nytt nytt, då hade det aldrig behövt fler pärmar. Alltså, hade vi tagit en gnutta av din jävla månadslön, Bjucke, och lagt på att anställa fler polismän, då hade det effekt ut. Vi behöver effekt. Ja, men alltså, Erik, vi kan stå där ute och banka hur mycket som helst, men har vi ingen fungerande administration, då kommer vi aldrig lyckas med någonting. Ja, då får vi väl anställa. Eller hur? Bias. Vänta, vi kan prata er till. Vänta, kolla. Bjucke har ju helt rätt. Tänk om vi griper 4 personer och så kan ingen lagföra dem på det de har gjort. Nej. Vad fan spelar det för vad du och dina grabbar gjort där ute? Det är klart att lagföras, va? Det skulle de göra. Men vi behöver inte få någon jävla kopia på skrivbordet, va? Ja, men alltså, jag vet inte vad du är för typ av polis. Men jag kan säga att riktigt polisarbete, det görs med ett skrivbord, va? Och hur fan vet du vad riktigt polisarbete när jag gjorde den här juristexamen och blev polis genom en jävla polisförordning som föreskriver att har man ett visst antal HP så kommer man bli polischef. Ja. Helt jävla sjukt. Ja, det är perfekt. Titta på vad det har tagit mig jämfört med dig. Och jag vet inte vad du har i timme, men jag har förmodligen jävligt mycket mer, va?
Ja, det är jävligt oroande. Ja, och jag bankar perm och du står och argumenterar mot någon som bankar perm. Ja, precis. Jag kommer hem till en skön säng med lite papper på nattduksbordet och du kommer hem till en skön säng med lite med en toarulle som snart är slut. Erik. Det är rimligt, Erik. Ja, det är fullt rimliga antagande. Ja, vi kan lämna bakom. Nu när vi står här, va? Ja. Jag ska berätta för dig någon dag, Erik, hur man, alltså nu har jag berättat hur man tar bort papper, alltså eller tar bort, hur man rutinmässigt tar hand om papper som ska förverkas. Har jag berättat. Sen ska vi gå igenom hur man sparar. Allt du hör här, det är att staten måste skapa arbete i staten, va? Va? Eller hur? Ja, men vi jobbar åt staten. Ja, men staten måste också göra så att staten kan jobba på någonting. Nu. Jag har gjort det här, jag har hållit på sedan 85. Jag kommer inte ändra min rutin. Käbbel, alltså. Ja, och det fortsätter man alltså. Sen jag sa det till vet du vad han säger då, Skacke? Jag sa till honom att självklart, alltså vi kom in på det här med mejlen, då sa jag måste printa alla mejl. Och arkivföra dem med samma rutin då. Så jag är stenkoll på vilka mejl jag fått och sådär. Och jag skriver ut mejlen för att kunna anteckna på pappret. Och då säger han att jag ska skaffa någon jävla nota i datorn. OneNote. Ja, vänta. Ja. Det är jag för fan. Då kan man ju nämna Mjuka och hans behov i för sig. Ja. Måste du interfera i allt? Man på mig om allting, va? Men jag kan inte gå till skrivaren och skriva ut något utan att han kommer som en jävla hök. Ja, men vad bra då, för jag är chef för P-gruppen och Mjuka, du kommer varken vara i den gruppen, kommer du vara? Va? Ja. Nej, det är väl bättre att jag kan lära upp, jag lär gärna ut de här sakerna så fler fattar. Mm. Nej, för nu är det så här, va, att P-gruppen, det är bra om du, Benny och jag, va? Och Benny. Jag bara lallar runt så. Intressanta saker framför oss. Men det är kul, så fan, tack som fan. Jag håller med, okej, okay, men vänta nu, Mjuka, ansvar. Fan vad gott med öl alltså. Som rör sig in och ut ur det här. Det är ju uppe. Det har så det varit hela tiden. Och om han har så här. Ja. Skacke. Jag upplever någon konstighet med deklaration 127. Då får jag titta på den. Och om jag, då har jag dig som resurs, Erik. Ja. Men försök inte få det här till. Alltså Mjuka styr över införsel och utförsel. Av känsliga produkter i det här skyddsobjektet. Ja. Låtsas inte om något annat, Erik. Okej? Okay? Ja, det är nog bäst faktiskt. Mm. Nej, jag tycker det är skrackigt som är det här bra. Ni två är fan helt dum i huvudet. Men jag gillar det ändå. Ja, det är ju inte ömsigt. Alltså, det är inte ömsigt. Ingen har bankerbus så bra som vi gjorde på Noah, va? Va? Ja, det stämmer. Det stämmer faktiskt. Ja, varför lägger de alltid ner saker som jag startar? Ja, det är också en relevant fråga, Erik. Det kan väl du svara på, du som är så duktig, Erik. Okay, ja. Varför lägger de ner det? För du har skapat ett jävla inferno av arkiv, gör det, brukar. Alltså, vi har inte plats med ett inferno av arkiv. Ja, men det är ju så jävla mycket papper, så det är fan brandrisk vid kontoret efter att starta en grupp. Ja, alltså det där. Ja, vi har ju mycket, alltså det är lite trångt i rad 6 med permar. Jag har noterat att det skulle behövas vara en rad emellan där. Mm. Ja, det här blir en helt annan fråga. Men i vart fall, för detta Noah kommun med ETP-gruppen. Det är en inofficiell grupp som inte finns officiellt sett, men den finns inofficiellt sett. Ja, men och vi måste ju skriva ner att den finns på ett papper någonstans. Men jag kan... Du sätta in den i perm 78 kan du göra. Jävla... 78, när det är vilken... Alltså du kan inte bara säga perm 78. Du måste referera till vilken gång det är. Och vilket hyllplan det är. Och sen vilket år. Vilken mån. Jag är med på det, Erik. Under förutsättning att Mjuka leder gruppen. Koordinerar gruppen. Och bestämmer gruppen. Det är bara Mjuka som har fingertoppskänsla på vad som behövs göras. Vad som kan tänkas göras och som bör göras, Erik, okay? Exakt. Det första vi borde göra är att ta fram en... jag vet inte, men de har ju skickat på mig på min dator. Nej, lyssna nu. Men jag sa alltså en... vad heter den så här? PowerPoint. Jag har fått det här på... Det är någon app på min dator som är orange.
Där man kan skapa så här presentationer, va? Har ni också den? Ja, visst. Erik har någonting sånt på gång. Ja, jag tänkte istället för en sån så skulle vi kunna skriva en uppdragsbeskrivning och en tjänstebeskrivning. Fast vi gör det på papper med vanlig, och sen så kopierar vi upp overheadpapper så man kan ha det på en overhead. Mm. Det är lite mer pedagogiskt om vi ska presentera det någon gång för någon. Nej, vi kan banka bud. Vi ska inte göra någon jävla PowerPoint. Men jag har precis lagat lampan i overheaden uppe i konferensen. Just det. Ja. Vi har hittat. Vet du, Erik, vet du hur svårt det är att få tag på en sån lampa som ska vara i overheaden? Ja, jättebra arkivarien, Benny. Benny? Ja, jag är här. Jag har så mycket information. Va? Vilken, vadå, Walker Helin? Så vi kan göra ett riktigt stort tillslag. Jag vet även en lokal med vapen som räcker en halv armé. Ja, vi får se till att vi har vapen, men först ska vi se till att vi har... Vi har hittat den här lokalen, va? Va? Ja, just ja, vi men nämn inte högt där vart den är. Och så här. Det är nej, just det, vi hittar något sånt där. Men du, för... Vad ska vi ha namn för det? Brukar du få komma på arkivarien? Benny. Ja, vi har ett erkännande att mannen är grep. Bra jobbat, kollega. Ja, tack. Så mycket, tack. Tack så. Har ni... Inte du på landet, för du valde att släppa. Exakt. Skoj! Men han har erkänt det. Nej! Ja, men lugna nu, Erik. Så här, har vi i gruppen nu, kan vi bara kolla så att har vi all utrustning vi behöver? Jag tänkte att vi går igenom här nu. Ja, min uppfattning är att om Erik Bolander har drönare så bedömer jag utrustningssituationen som fullgod. Men kan vi kolla så, jag vill bara se nu, ni får säga ja eller nej om ni har de här sakerna eller inte. Är ni med här då? Jag är med. Ja. Bläckpenna. Nej. Då är ingen. Okej. Erik, kan du skriva upp på ett papper att Benny behöver en bläckpenna? Hur fan ska jag göra det när jag inte hör bläckpenna? Ursäkta, men jag vill inte vara dryg, men jag har blyertspenna. Jag uppskattar det mer. Jag ber om ursäkt om du är dryg. Har du 0507? Ja, alltså blyerts funkar om du kan fylla i med bläck sen. Eller om du kan scanna in det och skriva ut det sen. Exakt, det här. Jag har bläck. Så att, jag har bläck. Ja, okej, bra. Då tar vi, Erik, har du penna? Bläck? Nej. Okej, då får du skriva upp att du behöver en bläckpenna. Har alla minst 50? Hur ska jag göra det? Har ni minst 50 gem? Hur ska jag skriva upp det utan penna? Ja, jag har 50. Oj, hur många gem har du, Erik? Inga gem, jag har pistol och batong. Ja, men om du ska föra ihop två papper som du inte vill häfta, då behöver du ett gem. Riktigt som fan, Erik, om man ska vara ärlig. Ja. Ja, precis. Sen kommer vi in på det där man då börjar då göra ingrepp i själva fiberstrukturen i pappret. Och då pratar vi först alltså häftstift. Om du behöver sätta upp det på en anslagstavla. Jag får inte häfta arkivmaterial. Ja, men ibland så skriver man ner sånt som ska ut till kontoret, va? Sammanfattningar eller bilder och sådär. Ja, kan skippa det här. Vi har hittat en jätteintressant... Ja, Erik, det är bara lite kvar här. Har alla minst 5 permar som är tomma? Ingen perma alls. Jag har inget ens kontor, Bjuka. Jag har verkat det i en tidigare råd från Bjuka-chef. Ja, skitbra. Har inget kontor. Har du minst 30 plastfickor? Jag har fortfarande ett kontor. Nej. Så att jag har plastfickor i skåpet. Vad ska du lägga i? Hur ska du föra i pappret i permen om du inte har en plastficka? Det är du som är arkivarien på gruppen. Ja, okej. Okay. Hålslagare hoppas jag inte någon har, för vi slår inte hål på papper här. Det är tydligen dåligt för miljön om man är en stor arkivorganisation. Eftersom det bara slängs. Okej. Okay. Kan vi komma... Jukka, ja. Kan du säga ett namn som det här stället ska heta så vi kan prata kodord? Ett namn? Ja. Pizzerian. Varför har du dragit det in i det här? Ni kan inte säga pizzerian. Varför då? Klart jag kan det, han valde ju det. Ja, vad ska vi säga? Södergrillen?
Det var pizzerian, vi kallar den pizzerian. Det är sämsta namnet. Nej, men ta, Södergrillen är väl bättre? Objekt A4. Men vad fan ska vi ta något sånt där? Det är klart att det kommer finnas ett papper där det är det som är det officiella. Men... Objekt Måsvinge. Va? Ja, men, Södergrillen är väl bra? Är det för fel på Södergrillen? Okej, vi kör med Södergrillen. Alltså, vad fan, att allt det ska... På något sätt så är ni också de bästa i kåren, men ni är fan helt värdelösa. Ja, men Erik, sluta jobba med oss då. Nej, för vi ser grymt hela effektiva när jobbar när vi inte arkiverar. Ja, på tal om det, jag måste dra nu. Jag måste jag också, jag ska fan inte drömma om permar. Ja, men alltså, nej, men dröm om någonting som blir effektivt för dig då. Ja, jag ska drömma om pistoler och batonger. Ja, jag ska gå och skriva ut alla mina skickade mejl nu så jag kollar på dem också. Vi ses då.